Viva la vida med Coldplay morgonpasset till Peter. Det var... Oj, du har inte dragit ner den där. Så. Kanske hon var kvar och lyssnade. Som var en önskelåt. Och om man nu vill önska en önskelåt, hur gör man då, Kodjo? Jag skulle gå in på sverigesradio.se. Sen skulle jag klicka mig vidare till P3. Sen skulle jag nog läsa lite de roliga inläggen, kolla lite grann vad som händer på morgonpassets hemsida. Sen skulle jag se den här fliken där du önskar en låt. Jag skulle klicka på den. Sen skulle jag fylla in all information där. Sen skulle jag trycka på skicka. Ja, men det är ungefär så det går till. Man kan ju korta ner det och strunta i alla de här skitgrejerna. Va? Ja. Nej, det är mycket roliga grejer på hemsidan. Ja, precis. Jag vill inte dra ner hemsidan helt så. Men. Så önskar man önskelåt i alla fall. Någon skriver så här. Jag kan ha tagit en liten sovmorgon och totalt missat varför David är så stilig idag. Måste få veta. Ja, min kära flickvän fyller år. Är det därför du är så stilig? Det är därför jag är så stilig. Vad ska du göra? Vad ska ni göra? Idag hände inte så mycket. Vi var ju ute igår och tog drink. Och sen så möttes folk upp på ett samma ställe. Mm. Och gav en Parisresa. Är det sant? Nästa helg så åker vi till Paris. Nej. Jag har aldrig varit i Paris. Och har hon varit där? Ja, hon har ju varit där. Men aldrig liksom på våren på det sättet. Och var underbart. Ja, så det hoppas vi att det blir kul. Blir därför glad? Har jag kavaj. Ja, det är väl klart. Vår i Paris. Mm. Det är tydligen fabulous. Ja, är inte det? Jo, precis. Klackar runt där bland märkesbutiker och sånt. Eller jag vet ju inte. Jag vet inte vad som finns där förutom Eiffeltornet. Eller de uppenbara sakerna. Alltså, Sacré-Cœur. Det är jättefint. En vit målarkyrka. Det är jättefint och jättefin utsikt. Ja. Väldigt mycket folk som vill sälja saker på till dig. Ja, just det. Och som inte heller ger sig. Nej, okej. Och Montmartre vill nog också se den marknaden. Jättefint med alla konstnärer som sitter och på målar. Eiffeltornet, Petit Palais, Grand Palais, Invalid, Triumfbågen, Champs-Élysées. Allt det här inom gångavstånd. De grejerna i nära gruppen. Champs-Élysées. Men jag tänker inte att det är så här, jag vill käka inte kreps där. Inte på Champs-Élysées. Alltså du ska aldrig käka kreps på Champs-Élysées. Nej, men käka inte kreps på turistställena. Fråga någon lokal invånare vart man kan köpa bra kreps, för att de är fruktansvärt äckliga annars. Men jag tänker precis, för det är egentligen det jag vill göra. Jag är inte så jättemycket för sedvärdheter. Du vill äta grejer. Ja, men man kommer ner fredag eftermiddag och sen så åker man hem söndag kväll. Det är inte jättemycket tid att spela på och bara göra så här turist hop on hop off grejer. Jag vill egentligen bara äta baguette på ett genuint ställe. Äta en bekreps på ett genuint ställe. Macarons på ett genuint ställe. Ja, men det finns det vid Champs-Élysées. En croissant på ett genuint ställe. Sen är jag nöjd. Men croissanger och sånt där, det finns det ju överallt. På den där hörn. Det är svårt att... Nej, vad heter det? Bageri? Det heter inte boulangerie. Gör det? Ja. Okej. Okay. Ja. Jag tycker ni ska bara så här, om det är fint väder, hitta en fin park. Park Monceau kanske? Eller vad heter den parken vid Louvren? Louvrepark. Ja, det finns en park precis innan man kommer till Louvren som är skitfett. Som eller är den här Rodin de Luxemburg, där det är jättestort och jättemycket gräsmatta man kan sitta. Ja. Vi är sämst på, alltså vi får alltid sämst väder när vi åker någonstans. Barcelona, spöregn under hela resan. Nej. Ja. Och samma sak i Portugal, det var ju någon annans bröllop som vi var där och gästade. Mm. Drog vi med oss skitväder dit också, så då fick ju, så det var ju vårat fel. Så att vi kommer säkert göra samma sak i Paris. Förhoppningsvis inte. Åh, vad härligt. Fan, jag blev lite sugen på våren i Paris. Är det så? Alltså. Ja, men alltså jag pluggade ju där ett halvår och det var vi drack ju oerhört mycket vin. Men just när våren kom, för vi var där under vintern och sen kom våren och man är ju ute så fruktansvärt mycket. Mm. Och fransmännen är ju väldigt mycket så här bull och dricka vin i parker och till lunchen. Man dricker för att det är gott, inte för att bli full. Och här där uppstod liksom en kulturkrock. Ja, för att här spelar du boll och dricker vin ut ur en bag-in-box. Ja. Så jag har ju ett epitet på dig, en fransman. Liksom. But what are you doing? I'm drinking to get fucking drunk. Men lägger dig i en park, köp med er en baguette och så bara... Och ost. Ja. Och vin. Ja, sådana där grejer. Det är sånt jag vill göra. Och druvor. Ja, och kanske Picasso-museet. Vi får se. Picasso. Vet du borde faktiskt gå till Musée d'Orsay. Ja, faktiskt. Eller hur? Det är fint. Är det något roligt museum? Ja, det var väl en gammal tågstation som de byggde om till ett museum. Ja, eventuellt. Ja, men det är kul. Bra tips. Ja. Men, och gå till Louvren också och se Mona Lisa för guds skull. Ja, det är klart. Träffa henne. Ha back. Fast ta inte bilder för det får man inte. Då kommer vakter och folk gör det ändå. Nej, men
Nej, jag ska inte göra det. Jag ska försöka sköta mig när jag är i Paris. Men här kommer en låt. Ja. Ja. Sen är det en jättespännande grej om vad man har hittat in i en fisk. Askul. Ja. Vi väntar. Superspännande. Take me home med Cash Cash och Bebe Rexha. Vad heter de? Bebe Rexha. Cash Cash. Och? Bebe Rexha. Jag ser, jag vet inte om jag ser hela. Baby Rexha. Nej, B-E-B-E, mellanslag, R-E-X-H-A. Bebe. Bebe Rexha. Cash Cash in Bebe Rexha. I alla fall. Vet ni vad har de hittat i vagen på en fisk? Snälla berätta. 64-åriga, tack för uppbackningen. 64-åriga Björn Fridlund var ute i de norska vattnen och höll på att fiska. Uh-huh. Och plockade upp en jättestor fisk. Torsk. En gång till, vart var han? Norge. En sån här kungssill som han har spottat. Sillkung. Nej, han plockar upp en jättetorsk, 6 kilo fisk, och så här, ska väl äta den och börja så här, plocka skit ur den för att se vad den ätit. Mm-hmm. Hittar ett par sillar och sen hittar den så här, lite längre någonting jävligt hårt och så här, håller på och pillar den. Bara, men fan, är det här för något? Så här, är det en bläckfisk? Vad kan det vara? Kör in handen, känner att det är så här, gummiplastigt-aktigt material och drar ut en dildo. Närmare bestämt en rabbit. Det finns många andra dildos också bra. Va? Ja, och hittade alltså en dildo inuti i fisken. Där ja, och bara så här, ja, hittade en dildo i fisken. Ja, men det är alltså, jag tycker inte det behöver vara så mycket mer än så, för det är fruktansvärt udda. Ja, och antar det som gör det ännu konstigare. Mysteriet blir ju konstigare i och med att dildon hade inga batterier i.
Och den är batteridriven. Men du förstår ju att man i frustration har slängt den ifrån en brygga ut i vattnet. Så är det någon hungrig fisk där som har trott att... Men alltså, det, jag kan tänka mig att dildos... Det, när man köper sån här... När man är inne i en fiskaffär. Mm. Alltså fiskeriaffär där man kan köpa fiskdrag och sånt där. Ja, och så inte finns, akvarie. Nej, och så finns det ju liksom... Då finns det ju massa såna här små grejer som man sätter på. Wobblar och grejer. Ja... Och så, ja, heter det wobble? Det gör det inte. Inte de här små jigga, precis. Uh-huh. Och det är ju väldigt mycket sexleksak över dem, alltså. Uh-huh. Det är mycket liksom samma material och uh-huh. alltså det här silikonaktiga liksom sladdriga, självlysande som ska stimulera. Så tror du att det var en norsk person som gick in i en sexaffär eller skulle gå och köpa ett så här, vad heter det, någonting, en wobbler eller en jig? Fiskaffären var stängd. Typ samma färg, material. Nej, men jag menar bara att det inte är så konstigt att en torsk, en hungrig stor torsk som ser en dildo liksom sakta falla ner genom vattnet. Ja. Alltså men det kommer ihåg, det är ju samma. Jo, men jag håller med dig. Jag kommer ihåg när jag höll på lite med fiske i mina unga dagar. Ja. Gjorde du? Ja, lite grann. Hade någon fiskelåda där och stod på någon brygga. Mm. Och så, men då kunde man ju köpa såna jig som såg ut som små typ godisfiskar. Ja. I olika färger, glittrer och allt och sånt där. Mm. Så tog man ju bara en vanlig krok som man trädde igenom den. Så att det kom ut en krok genom deras... Ja, buk. Precis. Ja, och jag tror också... Ja, uppenbarligen så funkar det att göra samma sak på dildos då. Jag gick och köpte såna där och sen så när jag var liten och så gick jag hem och lekte att de var riktiga fiskar och hade dem... Vilka då? Alltså de här små jiggarna. Ja, okej. Okay. Hade dem i skålar med vatten och bara, nu har jag husdjur äntligen. Så lekte att en dog och så spolade ner den i toaletten. Nu har jag husdjur, vad är det? Vad oerhört mobbat, I love you. Det var innan jag fick mina marsvin. Ja, det låter som det så här 2000-talets svar på att leka med kottar lite grann. Det gulligaste jag har hört att du köper en låtsas fisk och lägger och satt och bara kollade på dem. Kan inte ha några husdjur. Alltså, i min fantasi simmade de omkring. De låg ju bara egentligen på botten. Jag kan inte ha en pappa allergisk. Vi får leka med en pappa. Pappa är allergisk, herregud. Pappa hade ju hur mycket djur som helst. Men mamma hade ju sagt då när... Mamma och pappa köpte eller liksom skaffade den här nya lägenheten. Vi bodde på ett ställe där mamma där vi hade djur överallt. Alltså hela väggarna var fulla med terrarier som mamma skötte om och det var möss och allt möjligt, illra bakom spisen. Jaha. Och chinchiller och apor och ormar och skit. Sen när de bytte lägenhet och sa mamma, nu vill inte jag ha några fler djur som jag måste ta hand om som du skaffar som jag ändå tar hand om. Mm. Så då kom vi till den nya lägenheten. Sen blev pappa förbannad på mamma efter en månad. De skilde sig, han flyttade ut på landet, skaffade sig alla djur han ville ha. Men då var ju mamma ändå så här, ja, nu ska vi inte ha några djur i den här lägenheten. Och jag bara, men kolla med plastfiskarna då, sucka. Rebell. You can't win över Hanna. Ja, då tar jag de här jiggarna.
Lilla Namo, ny bil med Lilla Namo i morgonpasset i P3. Och det är tjafs och bråk och handgemäng i studion mellan Kodjo Akolor och Versus, skulle jag nästan säga. Mm. Hanna, vi syskon skivas lite extra idag. Ja, det är Hanna lite kivigt. Är på hugget. Ja, men jag tycker att det är skönt att du inte dragit fram någon tejprulle i alla fall. Kul! Vadå? Så den är torsken för att torsken... Ja, det är någon som har skrivit också, från Erik, som, jag vet inte om det är en gammal spaning som redan har dragit, men han skriver tänkte på dildon som hittades i magen på en fisk. Någon kanske tröttnade på det, den reguljära användningen och använde den som en fiskedrag istället. Smiley. Fast, ja, fast fan, en dildo som fiskedrag, det känns väldigt otympligt. Ja, jag vet. Det var bråk i alla fall mellan er två. Celebrity death match mellan ja. Vi är verkligen på sista sparlågan. Ja. Är det det? Ja, nej, men jag vet alltså, inte. Just nu vet inte jag vad jag ska säga. Nej, men så här kan jag säga. Så är det. För att knyta ihop säcken. Ja. Mitt och Hannas bråk är som den där tävlingen i vem som kan gå allra längst. Så här långt är det 5,5 år som vi håller på att irritera varandra. Jaha, ja, de som står på benet. Tills en inte står längre. Tills en av oss stupar. Det är battle shall continue. Och hur ser det ut då? Nej, jag är ju... Jag är uthållig. Ja, Hannas styrka är att hon studsar alltid tillbaka. Hon kan ta ett litet break, samla sig själv. Och sen ser man hur hennes ögon börjar leta efter tillhyggen. Ja. Men Kodjo styrka är att han är stark. Ja. Men jag är ju äcklig. Och det är ju så jag behöver bara styrka. Nysa dem lite på handen så vinner jag. Ja, då lägger jag mig platt. Så att, exakt. Det är ungefär som när Indiana Jones mötte en samurai, var det inte så? Värsta grejen. Och sen så drar Indiana Jones fram en pistol och bara puff. Jag var på du är Indiana Jones, Hanna. Och du är samurajen. Du bara, tyvärr. Jag är riksmästare i karate. You win nasty, fuck you. Fuck you and your nasty nose.
punk, Niklas von Arnold. Nu blir det Ekots. Det här är P3 Sveriges Radio. Och vi älskar ny musik. Nu blir det Ekonyheter.